Rikard allt kan också få kapalt. Det gör hon på ett mjöl, så det blir mindre söl. Förr gjordes den på höft, numera är den köft. Det går så fort och bra och smakar som det ska. I palten rullas in en fläskbit från ett svin med salt och kryddor på. Den smakar bättre då. En timme kokar han, hon ropar på sin man. En festlig måltid som de flesta tycker om. Med vänner vid vårt bord, det blir ej många ord. Vi njuter av palt, för palten den är all.